Ja, en check. Såna har jag läst om i tidningarna. De saknar täckning eller också är de falska. Jag försvinner ifrån. Så fort ut från Tipstjänst med checken i handen och iväg till banken. Ja, det var brått. Pengarna kunde ju ta slut eller kanske checken blir stoppad. Med checkar kan det hända vad som helst. Duger den här checken? Ah, ja visst. Ska vi öppna ett konto, min nådiga? Ja, ni måste göra det för att få ut pengarna. Vill damen ha det i kontanter? Ja, jag ska donera det. Ja, ni måste vara mycket rik. Vi kunde överföra beloppet. Nej, jag för det själv. Får det vara små eller stora sedlar? Slantar, tack. Papperspengar är inte riktigt riktiga, tycker jag. Nej, visst. Har fröken ett transportmedel? Jo, handväskan. Aha, jaha. Ett ögonblick då. Han verkar lite konstig, eller hur? Bara att inte lurar oss. Varsågod, fröken. Vi har tömt guldreserven för er. Voj ändå. Inte vill jag ha så mycket pengar. Inte? Hela den här kärran är alltihop mitt. Ja, naturligtvis. Vill ni inte ha den nu? Nej, jo, jag menar, jag tar det förstås efter allt besvär som ni har gjort. Får vi köpa kärran? Och så rullade snorkfröken och mumin iväg den stora kärran fullastad med guldsäckar. Det här är vägen hem. Skulle du inte ge pengarna till fotbollens främjande? Jo, men det är så mycket pengar. Det skulle kännas oansvarigt liksom. Så de drog hem med allt guldet. Nu fick du pengarna. Jo. Då ställer vi till med fest. Jag vet inte riktigt. Titta här. Nej. Oj, du har rätt. Det är för mycket för en fest. Är de alla fulla med guld? Jo, jag antar det. Vi har inte öppnat dem. Nej, naturligtvis. Jag gillar det här med en säck guld. Eller hellre en liten pung. Men det här är för mycket, mumin mamma. Vi har ett litet problem. Rätt stort, tycker jag. Det här är allt snorkfrökens guld. Åh nej, inte alls. Det var från Skatteverket. Det är så trevligt. Får du bara en kopp kaffe? Va? Nej, jag ska ha min del av guldet. Med våld om så behövs. Ja, varsågod, ta bara. Det är någonting konstigt med de här typerna.